Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Och det här är antagligen en av de som jag är mest taggade på hela året. Det här är MAC Cosmetics. Oj, nu ska vi se om jag kan öppna den. Nej, titta, de åker ut som tårtbitar. Jag vet inte hur det är tänkt att man ska öppna den. Men det är alltså, nu ska vi se. Åh, panik. Det är alltså MAC Cosmetics adventskalender 2020. Välkommen till en otroligt kaotisk start på denna video. Idag ska vi öppna den här. Jag är så glad att den har kommit. Jag kommer lämna reklamlänkar här nedanför. Jag har lyckats hålla mig ifrån de flesta spoilersarna. Jag har lyckats se lite grann. Jag öppnade den här förra året sålde den här slut på noll och ingen tid alls. MAC är ett av mina absoluta favoritmärken och jag är alltid lika taggad. Jag är så jäkla taggad på det här, hoppas att ni också är det. Tyvärr så måste jag lägga ner den här så ni ser den runt, så ni kommer säkert inte få se så himla mycket. Men jag ska ju givetvis öppna innehållet, så jag hoppas att ni är taggade. Innan ni går härifrån, glöm inte bort att prenumerera. Jag har öppnat över 55 adventskalendrar i år. Det kommer massor fler, så håll utkik. Slå gärna på klockan så att ni inte missar några notifikationer om vad som händer på kanalen. För just nu så kommer ut typ 2 videor om dagen. Så titta på dem, lämna en kommentar, visa er kärlek och framförallt, om ni ändå handlar, använd mina reklamlänkar som alltid finns under alla YouTube-videor. Det hjälper mig otroligt mycket. Som ni förstår har det här blivit extremt dyrt. Men det här är det vi ska prata om idag. Den här busen är inte helt billig. Den kostar lite olika beroende på vart du beställer den. Jag tror att jag sett det billigaste priset hittills är Look Fantastic, tror jag. Men jag vet också att Kix och Åhléns och så kan man använda sina personliga erbjudanden på 15 och 20% och så. Men jag länkar allting här nere. Nu kör vi igång. Lucka nummer 1 i MAC Cosmetics. De kommer alltså såna här små söta tårtbitar. Lucka nummer 1. Jag kommer också för övrigt att sätta tillbaka de här, tror jag. Upp och ner då. Det har jag ju fått tid för att jag inte ska leta reda på. Och det är ju bara för att jag ska kunna sätta ihop den här på hyllan igen. Om det inte är någonting i den så tror jag bara den kommer fladdra ihop. Oj! I lucka nummer 1 så börjar vi med en retro matt liquid lip color i färgen Feels So Grand, som är en illröd, väldigt true röd skulle jag säga. Den är inte speciellt kall, inte jättevarm, röd i full storlek. Gud vad roligt, jag har inte, eller jag har testat, jag har kanske några retro matta tidigare. Men jag använder sällan liquid lipsticks längre. Jag föredrar vanliga bullet lipstift, men jättetrevlig. Kul också med den röda tidigt i kalendern, för vi vill ju använda kanske röda under hela december och inte bara sista dagen. Så jättekul. Vi går vidare till lucka nummer 2. Och i lucka nummer 2. Förra året var det en jättetrevlig kalender. Jag hoppas att den är lika trevlig i år. Vi får se, hörni. Nu ska vi se. I lucka nummer 2. Oh, så har vi en Dazzle Shadow i färgen Last Dance. Jag kommer inte röra eller swatcha någonting i den här, för att jag har ganska mycket MAC-grejer. Jag måste dubbelkolla så att jag inte förstör någon i onödan och sådär. För då, i sådana fall är det ju bättre att hålla av erfarenhet. Men det här ser ut som en jättefin duochrome mellan peach och rosa. Fantastiskt fint, älskar Dazzle Shadowna. De är supertrevliga. Lucka nummer 3. De är jättelätt att öppna också, luckorna. Det tycker jag verkligen tjaga. I lucka nummer 3 så tror jag att det är en strobe cream. Nej, det var det inte. Jag tar tillbaka allt. Det här är ett lipgloss, alltså deras lipgloss i genomskinlig. Jag tror jag har typ 3 sådana här öppnade i full storlek. De här är fantastiska. Jättetrevliga läppglans. Jag älskar dock den här storleken bättre. Som inte är så stor. Och det här är ju jättesmidigt att ha i handväskan. Det här är ändå 7 ml. Den här kommer ju räcka i månader och månader och månader. Men så trevlig. Älskar läppglans från MAC. Det här är det klia på ryggen. Det här är en av mina absoluta favoritläppglans också. Av genomskinliga läppglans. Jag tycker de är jättetrevliga. Också jättebra att använda om man gillar hela den här. Ni vet, lite mer editorial. Man vill ha shine på kinderna, på glossy lids, allt sånt där. Funkar alldeles utmärkt. Lucka nummer 4. Let's go. I lucka nummer 4 så har vi, ooh, den här fick vi också förra året. Det här är preppen primer för läpp. Jag tror att jag har min, att min inte riktigt är sluten, men det här är alltså en hybrid mellan en primer skulle jag säga och ett återfuktande läppbalsam. Jag tycker att den är jättefin att jämna ut läppen med, om man till exempel ska ha ett liquid lipstick så återfuktar den fint. Om man har mycket fina linjer eller mycket så här små rynkor, det har jag efter alla mina år med eksem på läpparna. Så jämnar den här ut läppen jättefint och får alla typer av läppprodukter att hålla mycket bättre. Så absolutely great. Men jag tror som sagt att jag har en sån öppen. Lucka nummer 5. 555.
Hur många gånger har ni hört mig säga siffror i år? Är det någon som vill göra matten eller? Oh, we have a mascara. Den här mascaran är en av få mascaror som jag brukar använda och köpa om och om igen till mitt makeupartist kit. Det är en jättetrevlig mascara. Vi fick i black också. Jag kommer inte ihåg vad den här heter om jag ska vara ärlig. Men det är en jättetrevlig mascara. Jag köpte ny bara till mitt kit på det här om veckan. Jättetrevlig borste också, jag vill inte bryta den här, jag kan inte visa er, men ni kan säkert hitta det på nätet. Men jättetrevlig, och den anledningen till varför jag älskar den är att den sitter där den ska, den smular inte. Och den smular inte av när jag sätter på lösögonfransar eller singel eller trebensfransar och så. Så jättekul, det här är en halvstorlek. Really, really good. Lucka nummer 6. Låt oss prata lite. 6, nu ska vi se. Vi har en ögonskugga här tror jag. Vi har en eyeshadow i färgen Omega. Och det är en matt skugga som är top. Eller en kallare brun eller varmare grå, hur man än vill beskriva det. Jag önskar att de slutade skicka med de här. Utan skickade med de magnetiska pro-skuggorna liksom, som du kan sätta i din egen palett. Och kanske rent av skickade med en liten palett liksom, där med 4 skuggor och en palett som man kunde göra sin egna lilla eller så. Jag gillar inte de här singelgrejerna. Men det här är en fin färg, jag vet att jag har den här i mitt kit. Det är en stipel, tycker jag, grundfärg om man ska göra ett kallare. Smokey eye. Det går liksom så här. Och sen nu så. Och sen same här borta. Så det var inte så svårt faktiskt att hålla i ordning på vilka luckor som har varit. I lucka nummer 7 i adventskalendern ifrån MAC så har vi, jag undrar vad alla läppstiften är, jag trodde det skulle vara massa läppstift i den här. Jo, vi har ett fullstorlek läppstift. Det här är en powder kiss lipstick i Devoted to Chili. Åh! Oh. Wow. Wow, wow. Jag har ett MAC läppstift på mig idag för övrigt. Det är det här, Viva Glam 2. Som är en helt fantastisk satinläppstift. Ett helt magiskt formula. Men jag har inte testat många av de här powderkissen, men bland annat Elina då som jag pratade om tidigare, som jobbar på MAC och som är min vän, och ni har sett den här på kanalen tidigare. Hon älskar de här, vi pratar ofta om de här. Och om ni har missat det, så är jag just nu besatt av riktigt varma röda eller orangea. Igår hade jag ett liquid lipstick på mig. Ni har säkert sett dem i några av de andra videorna, jag vet inte vilken ordning. De har nog inte kommit förresten, för jag spelade in dem igår. Så den borde komma. Oh, ni såg den nog i morse i Look Fantastic-videon, för ni får säkerligen den här samma dag som jag spelar in den. Så hade jag ett orange liquid lipstick från Lime Crime som jag är besatt av. Och den här, I'm obsessed. 2 stycken full size läppstift. Bra storlekar, full size lip primer, bra ögonskugga och lipglassen. I'm very excited. Hittills fortsätter den i den här stöpel i stöpet, då är det här en vinnare hörni. Om den fortsätter i det här, då är det här vinnaren. Det här är Strobe Cream då, kom igen, ja. Jag hade rätt, Strobe Cream är en av mina favoritprodukter från MAC Cosmetics. Det här är Pink Light som är originalet, de har mera nu Gold Light och massor av olika. Jag absolut älskar den här, just nu har jag en Silver Light öppen. Som jag tycker mycket om, men det här är en av de bästa produkterna från MAC, punkt. Det är en återfuktande kräm tror jag att de marknadsför den som. Men jag älskar att använda den som lystergivande primer. Också fantastiskt fin att blanda ihop med sin foundation för att få mer lyster och skära ut foundations lite grann. Det är något som jag använder mycket till mitt kit. Alla de här storlekarna brukar jag alltid spara och stoppa i min makeupartist påse, för de är så smidiga att ha med. I love it. Och man kan också ge bort dem om det är någon som bara, oh, wow vilken produkt, då kan de få med sig den hem liksom. Love it. I lucka nummer 9 då, I'm excited. I lucka nummer 9 så har vi mer ögonskugga och vi har I'm into it. Den här har jag också, jag känner igen den här mycket mycket noga. Det här är typ en väldigt väldigt mörk burgundy. Jag älskar de här typen av färgerna, det var den här typen av färgtema som jag hade tänkt att gå på för idag. Men jag håller på att testa en ny ögonskuggspalett och det fanns ingen sån här i den. Superfin, perfekt till hösten hörni. Bra mix på ögonskuggor hittills. I like. Vad har vi här då? Kan det vara lite Fix Plus kanske? Känner man det här märket bra eller? Vi har en MAC Cosmetics Fix Plus. Och det här är en storlek som inte är så jättevanlig. Den här är nog antagligen gjord, men den här blir perfekt för min handväska. Men snälla,
Fix Plus, I love you. Finns ju ingen, alltså jag vet att Mistar har blivit en så himla grej och alla märken har en, men alltså det finns ingenting som Fix Plus. Det spelar ingen roll vad ni säger, ni kan inte övertala mig. Jag slåss till döden för det. Jag älskar ju deras nya Magic Radiance. Kanske kommer den här i, antagligen inte eftersom vi fick Fix Plus. Men alltså det finns ingen mist som den här. Den här åker rakt ner i min handväska. Jag älskar den här. Undrar om den här går att skruva av utan att sända den, då kan man fylla på den här. Helt magisk. Har ni inte testat Max Fix Plus så måste ni göra det. Magisk. Lucka nummer 11. Och i lucka nummer 11. Så är det. Ooh, lip gloss. We got lip gloss. Jag älskar de här storlekarna också. Det här brukar jag också prata om. Att jag älskar att läppglans kommer i mindre tuber. Ju mindre den är, desto mer stor chans är det att jag går igenom den och att den får plats i min handväska allting. Det här är en färg som jag inte tror att jag har. Jag känner inte igen den. Den heter Very Go Lightly. Det ser ut att vara en väldigt mix mellan silver och guld nästan. En väldigt vitguldig nyans som passar bra till läpparna. Jättefin, kommer definitivt att ta kvar. De brukar jag också alltid spara. Hatar att köpa fullsize lip gloss. Lucka nummer 12. Nu ska vi se här, då är vi halvvägs då. Det här är halvvägs market. Och det här är en ögonskugga. Nu ska jag se här. Det här är Naked Lunch, det här är en Frosty Shadow tror jag. Ja, det är det. Det här är en Frosty Shadow och det är som en ljus peach kanske man kan kalla den. Superfin verkligen. So far, halvvägs. Vi har två full size läppprodukter, vi har och läppprimern också, halv size på lipglaset, vi har Fix Plusen, vi har fyra skuggor, vi har läppglanset som vi precis plockade upp och vi har mascara och strobe cream. So far so good, vi hoppas att den andra halvan visar lika goda resultat. Lucka nummer 13. Bring us more stuff. Här är en läppprodukt, I think. Ja, it's a lipstick. Och det här är deras Amplified som jag inte har testat så mycket faktiskt, i färgen Dubonett. Åh. Oh. Oh. Sweet mama. Fantastisk. Djupare röd färg. Magi. Magi. Utmärkt. Utmärkt. 14. Åh, lip gloss. Och det här är, oh, candy box. Den här har jag, det är som en kallare rosa, lite mavig rosa lip gloss. Väldigt olika varandra, det älskar jag. Att de inte är för lika, det brukar jag ofta prata om, att det tyvärr är lite för mycket. Det gör ingenting att det är mycket läppprodukter, det är en väldigt tacksam sak att ha i adventskalendrar. Men de får inte vara för lika varandra och det här, än så länge har vi verkligen inte det. Jätte, jättefint gloss och jag älskar som sagt storleken. Det är mer än fantastiskt. Love it. Lucka nummer 15. En not so enkel 15. Vi har mer läppstift. Vi har deras satin i twig. Ja. Det här är ju ett av mina absoluta favorit MAC läppstift. Jag har säkert tre gång i olika storlekar. Fenomenalt fin färg. Lite djupare nude liksom. Perfekt nude för någon som är mitten spektrat kanske eller så. Jätte, jättefin på en ljusare hudton och en mörkare också. Antingen för att highlighta med, åh, magnifik färg. Perfekt för väldigt många människor. Mm. Lucka nummer 16, älskar hur de här är utformade. Här kan man stoppa pizzaslicer i sen. Eller crepes. Mm, jag är hungrig som ni märker. Det står sushi på köksbordet som väntar på mig. Vi har en till ögonskugga och det här är i deras satinformula. Och den här heter Girly. Väldigt fin färg. Påminner mig lite om läppfärgen. Den är också som en liten kallare eller den maviga, smutsigare rosa liksom. Helt fantastiskt med den där som vi precis fick skulle jag gissa. De här skulle passa jättebra ihop. Det är alltså Naked Lunch och Girly. Jättefina. Super, superfina. Lucka nummer 17. Okej, lucka nummer 17. Börjar ni bli trötta av att se mig öppna adventskalendern? Jag börjar bli trött på min egen röst. Oh, we got brow gel. Det här är en av mina favoriter. Jag har min här.
ska vi se, den är sällan långt bort. Min ser lite crusty ut då, eftersom jag har, du vet, jag brukar färga mina bryn. Alltså målar dem först och brungelén sen. Det här är en av mina absoluta favoritbryngeler. Jag fick den första gången, tror jag, förra året i adventskalendern. Det här tror jag är typ nummer 3 efter adventskalendern förra året. Absolut avguda det här. Så kul, kommer definitivt att behålla för mig själv. Oh yeah. Fast jag vet inte hur mycket bryngelé vi har fått. Har vi fått mycket bryngelé i år? Jag vet inte hur många jag har sparat. Men oavsett, en jättetrevlig bryngelé. We got more lipstick. Nu har vi fått Russian Red. Och den här har jag i så, också i 2 eller 3 storlekar. Marknadens bästa True Red. Jag tycker verkligen det. Jag älskar också formulan, jag tycker den är jättetrevlig. Jag älskar storleken på de här läppstiften. Läppstift som rött och väldigt starka färger går man ju oftast inte igenom supersnabbt. Så jag tycker de här är helt perfekta. Och Russian Red är ju the OG Perfect Red. Mm. Den borde heta Perfect Red, ärligt talat. Vi går in på sista, jag har inte satt de här rätt, ser nu. Vi går in på sista, liksom halvmånen här borta nu. På 19. Det betyder alltså att det är 5 luckor kvar, är det så? Och i lucka nummer 19. Så orkar jag inte längre snurra, det fick jag göra ändå. Ett lip gloss. Man måste gilla läppprodukter om man gillar den här. Men det gör mig ingenting, för de har ju fantastiska läppprodukter. Det här är ifrån Spice. Och det är med satan precis vad den ser ut som. Spicy. Spicy, spicy. Bra färger. Fy fan vad bra och trevliga färger de har bjudit på. Hoppas vi får ett nude läppstift också. Alltså ett nude typ för mig. Om jag nu ska få fler läppstift. Ska vi se. Oh. Lip gloss i färgen All Things Magical. Nu börjar de att se lite lika ut, fortfarande inte. Här har du ju någonting för allas smak. Men som sagt, du måste ju gilla läppprodukter om du gillar den här kalendern. Om du bara gör det, you will love it. Eller om du inte har så mycket läppprodukter och vill ha bra kvalitets läppprodukter, då är det här the chisel, my friend. My chisel. I sista luckan, du, i lucka 21 så är det Girl About Time Town, och det här är också ett, aha. Oh, det här är också ett amplified. Oj, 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 så sexy. Oj, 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 om ni har hängt med mig länge på kanalen så vet ni att den här typen av färg på läppstift har ju varit min favorit. Jag dras ju fortfarande jättemycket till det här, även om jag nu för tiden har mycket nude och mycket färg på ögonen, så älskar jag den här typen. Alltså, Kat Von D brukade ha, nu har väl inte jag Kat Von D längre, har inte gjort på några år. Kat Von D har kanske fortfarande ett liquid lipstick i färgen. Åh jävlar, jag har nog tappat den nu äntligen, tänkte jag säga. Det tog sin tid. Skitsamma, den finns säkert kvar. Jag vet inte hur många sådana jag har gått igenom. Och det är en sån här skriker rosa. Alltså wow, jag vet inte hur många jag har gått igenom. Om ni tittar på mina äldsta empties så ser ni dem emellanåt. Och nu har jag hittat en ny favorit faktiskt, som är från Fenty Beauty, den här skrikiga. Det måste vara en djupare cerise, den här är perfekt. Jag måste nog antagligen ha den kvar, för jag är besatt av den här typen av färg. Och jag trivs väldigt bra i den, jag vet bara inte varför jag inte använder den längre. Så mycket i alla fall. Helt sjukt. Kommer inte på några utan namnen nu bara för det. And I love it, I really do. 22, det betyder att det är tredje sista luckan. Den har vi. En ögonskugga, oh damn. Det är ett röd och det är en Velux Pearl formula i färgen Roddy, Rudy. Och den är ju som jord för den här burgundy färgen vi fick tidigare. Oj, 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 vad vackra vi ska vara, hörni. Oj, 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 vad vackra vi ska vara. I lucka nummer 23, som är den näst sista, så tror jag att det är ett läppstift till. Det känns så. Ja. Oj, ett satin läppstift i Del Rio. En brunare röd, eller brun är det faktiskt. Jätte, jättefin färg också. Verkligen en bra mix på färgerna. Och i den sista luckan i MAC Cosmetics adventskalender 2020 så är det någonting helt annat. Nej. Så här får man faktiskt inte göra, MAC. Det här har vi pratat om. Det här är en spegel som är på en nyckelring. Den är jättefin, men man får inte göra så. Jag vägrar. Det var allt som var i MAC Cosmetics
adventskalender. Den var jättetrevlig tills det här hände. Om jag ska vara ärlig, det här gör mig förbannad på riktigt. Men jättetrevlig, bra mix med grejer. Någonstans i bild så får ni se en sammanfattning med alla grejer som är i. Jag ska försöka ta korkarna här så att ni ser alla färgerna. Jag tycker att det är en trevlig mix, det är väldigt mycket läppprodukter. Vi har 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 av 24 luckor är, 14 av 24 luckor är läppprodukter. Det är mycket. Så det måste man definitivt tycka om, men om man bara gör det, då kommer man att tycka om den här kalendern. För det är en jättefin kalender med bra värde, det måste jag säga. Tack så mycket för att ni tittade på dagens adventskalendervideo. Glöm inte bort att prenumerera, och om du är sugen på att handla kalendern så använd jättegärna mina reklamlänkar här nedanför. Tack så mycket för att du hängde med mig idag, vi hörs!